Убьешь же так! Свяжем ее! Иди сюда! Дай-ка посмотрю! Ты готов? Стой, ты чего? Стой, стой! Сука! Жить будешь! Свяжи мелкого! Не тронь его! Не прикасайся к нему! Ну-ну. Хороший лов, а? Куда ты пошла дальше? «24-25» по Констанс. Да, наверняка. Выглядит заманчиво. Ну что? Ладно.
Repetergevär. Du har utrustat pumpgevär. Pumpgevär. Du har repetergevär. Pumpgevär. Pilbåge. Du har utrustat dig med bombpilar. Med 1. Ammunition laddad oändlig reserv. Bågpilar. Oändlig. Kan tillverkas. Tillverkning. Förbandslåda. Packning. Idem дальше. Förbandslåda. 3. Tillverkning. Förbandslåda. Kan till nu har du mal pilar. Packning. Bombpil. Kan mina. Kan rökbomb. Snabbare lyssnare. Skaffa. Rör dig mycket snabbare i lyssningsläget. Tillverka fler rökbomber. Kan skaffas. Kryp snabbare. Kan skaffas. Kryp snabbare. Håll in. Bättre ljuddämpare. Bättre minor. Stabilare sikte. Repetergevär. Du har utrustat dig med gevärsammunition. Med 6. Ammunition laddad oändlig reserv. Repetergevär, pilbåge. Du har utrustat dig med bombpilar. 1. Ammunition laddad oändlig reserv. Pilar. Halvautomatisk pistol. Du har utrustat dig med pistolammunition. Med 6. Repetergevär. Du har utrustat dig med gevärsammunition. Med 6. Ammunition laddad oändlig reserv. Sran. Förbandslåda. 3. Богом клянусь, если они тебя убили. Tillverkning. Förbandslåda. Nu har du... Надо выбираться. Repetergevär. Du har pilbåge. Du har utrustat dig med bombpilar. Med 1. Ammunition laddad oändlig reserv. Bågpilar. Oändlig. Kan tillverkas. Где я? Где-то здесь должна быть улица. Одна. Санта-Барбара ниже. 24-25 покупок.